fattar att du kan flytta den målan. Du har inga alkoholproblem. Nej, jag har inte med det att göra. Men då har du visst, varför måste du dra med mig i det här? Jo, men tror du inte morsan är fullt upp en mån och tre småttingar? Du ska fundera över vad du ska göra på kvällarna. Om jag hade kunnat klara mig kvar, jag är 18 snart. Förresten, det är skitbra skola upp här, gymnasieskolan som ska gå på. Det är en håla, vad ska jag göra på fritiden? Massa saker kan göra, det var inte så negativt. Du, det var en polare till mig som har gett en stenlöd ställe. Det är inte alls det. Så det var samma, det blir ingenting att sukta efter det nu. Men alla mina kompisar? Ja, som är ute med hela nätten. För jävla tid. Men det är bättre det än att inte ha några alls i alla fall. Ja, men jag har fått kanonbra jobb. Ja, kanonbra. Mitt bra kockjobb på restaurang. Ja, men nu ska du ha tid på mig då. Jag jobbar ju mycket dagar, i luncher. Du ska hitta på massor med saker. Kolla hur det ser ut där, det är sjöar, skogar. Massvis med saker som kan göra. Sen har vi gjort saker tillsammans. Ja, det är väl dags att vi börjar nu då. Då tar jag jägarexamen. Fiskar du gjorde det efter du var mindre? Jag var mindre. Det finns sjöar överallt. Det är bra fiskar. Det är bara så enkelt. Välkommen igen till mig, Bengt Bolme. Och idag ska vi då prata om det som jag kort tog upp förra veckan angående våld och våldets utveckling i samhället. Om vi går tillbaks till, ja, man kan ju dra tillbaks trådarna, ända tillbaks till grekerna och de gamla romarna. Ja. Hej. Hejsan. Ja, vi har en ny elev här i klassen, du kanske vill presentera dig själv? Ja, jag heter Rickard Lundberg från Stockholm. Jag
går ni. Hej. Jaha, varsågod och sitt ner. Förfriska min strupe med en Vick Lemon Plus. Gång då? Vad fan, jag är Bengt Dolme. Jaha. Vad har du fått det där uttrycket ifrån då? I morse, vet du hur mycket det kostar? Ja, men det är lugnt. Du får se till att hålla koll på påsarna. Ja, skit i det här nu. Vi går och äter. Ja. Ja, mer säkert. Och Linda. Sa du? Och Linda. Här är det sant. Så är det. Förbannad nu va? Tyst, Åke. Nej, kille. Och leka med knivar ska du fan jämt göra. Typiskt dig då, hör du. Polare. Det är okej om man sitter här. Ja. Hur är det i Stockholm då? Det är väl... Det händer mer än här i alla fall, tror jag. Vad tänker man här? Mycket skit då. Jag kände att jag skulle flytta hit för att ha fått jobb här. Det händer inte så mycket. Här då? Vanliga vänner och fester ibland, men annars är det ganska tråkigt. Jag läste om att det skulle vara någon fest på ett ställe som heter Olanders, tror jag. Mm, det var det spännande. Ska du dit? Jag vet inte, kanske jag inte planerar så mycket. Jag håller på att hjälpa farsan med lite flyttgrejer och så. Hallå!